Det er en stor ære å kunne presentere Jonathan Augustinsson som ny Rosenborg-spiller. Jonathan, velkommen. Hvordan er det å være Rosenborg-spiller? Ja, takk så mycket, takk så mycket. Nej, men det känns jättebra. Jag har väntat länge på det här nu och det har varit igång länge. Vi har ju hållit på med förhandlingarna hela året nästan i princip, så att det är skönt att det ska bli officiellt nu och att jag har på mig tröjan här nu och sen i januari kommer jag att träffa laget och köra igång, så att det här ska bli jättekul. Det har vært en link og spekulasjoner siden i sommer, spesielt. Hvordan har det vært å fått mange frågor om Rosenborg og kjent på den interessen og de spekulasjonene som har vært? Nej, som du säger så har det kommit ut, det kom ut i tidningarna i somras redan, så att det har ju varit mycket frågor om det och så. Sen blev det ju klart och papperna signade vi ju i, om det var i september, va? Så att, men vi har ju legat lågt med det, och så att man har väl fått försöka ducka frågan, eller vad man ska säga, att och liksom skjuta fram liksom och svaren och säga men vi tar det senare och så vidare, så att det ska bli skönt nu att det är officiellt och man kan börja svara att ja, jag är Rosenborg-spelare nu och det ser jag fram emot. Ja, hvordan har det vært da, å vite siden september at det er klart og også spilt for full maskin i Djurgården, og vite at spekulasjonen er der uten å kunne gå ut og si at det er klart? Nej, men det har vært litt spesielt å vite at man er klar for en annen klubb innan en sesong er klar, men jeg har jo haft full fokus på Djurgården nu for at sluta så bra som möjligt og fullfølge sesongen her og respektera mitt kontrakt jag har nu som gäller till sista december, så det har jag försökt fokusera på. Det har ju blivit Djurgården nu och sen nu har vi bara en match kvar och sen är det fullt fokus på Rosenborg, så att det har samtidigt varit skönt att ha klart det i september redan, så kan man förbereda sig mentalt och börja kolla lite lägenheter och området och kolla matcher såklart och allt det där runt omkring, så att det har varit bra att ha haft det klart i september redan. Når du sier at forhandlingen har pågått en god stund, og du har hørt om interessen for en god stund siden, hva tenkte du da du først hørte om interessen fra Rosenborg? Nej, men jeg har jo alltid haft bra koll på Rosenborg, og de har Rosenborg har veldig bra rykte i Sverige og i Norden, så att det er en stor klubb i Norden, så att når jeg hørte det så blev det jo absolut interessant direkt, og sen har inte skadat att jag har känt Jonathan Levi som spelade innan och jag har frågat han hur det är, och även Aslak Vittry som kommer från Trondheim och spelat i Rosenborg, så att de har bara haft bra grejer att se om klubben och Lärkendal och staden och så vidare, så att det var intressant direkt första gången jag hörde om intresset, så att nej, det här ska bli riktigt kul. Mange Rosenborg-supportere kjenner navnet ditt nå etter å ha hørt ryktene fra meg i sommer og vet at du er venstreback, men kan du fortelle litt om fotballegenskapene dine og hvem du er? Ja, nei, som sagt, jeg er jo venstreback. Kan även spille midtback om det behövs, men det er venstreback jeg vil spille. Jeg er en snabb venstreback med bra vänsterfot, og jeg gillar att komma offensivt och komma med inlägg och allt vad venstreback innebär, och självklart är det defensiven som är viktigast först och sen får man ju ta offensiven, så att nej, men jag är en snabb vänsterback med bra vänsterfot som jobbar hårt. Det är väl de egenskaperna framförallt. Kult. Vad önskar du att uppnå i Rosenborg i den tröjan du har på dig nu? Det är mycket. Jag har väldigt stora förväntningar, som sagt, så Rosenborg, det man vet i Sverige att det är den största klubben i Norge, och det jag ser framför mig och det jag tänker är att vinna titlar. Jag vill spela i den här tröjan och vinna både kuppen och ligan, och även få vara med ute i Europa som Rosenborg har en väldigt mycket erfarenhet av. Så att det jag ser framför mig är att vinna titlar och spela i Europa. Du har en kjent bror som spiller på det svenske landslaget, har spilt VM-fotball, spiller i Bundesliga nå for Werder Bremen. Hva har han betydd for din karriere? Han er jo også venstreback. Ja, nej, det stemmer jo, så at vi har jo spåret hverandre sen vi var små pojkar i femårsåldern og frem opp til nu, og vi fortsetter gjøre det, så at nej, det er bare positivt, og jeg lærer meg mye av han, og han er jo venstreback som sagt, så at
vi hjälper varandra och går igenom matcher och i situationer vad man kan göra bättre och så vidare och vad man gjorde bra. Sen samtidigt är det en jättebra träningspartner och vi motiverar varandra och pushar varandra. Och, så att han har betytt väldigt mycket för mig genom åren. Och, nej, det är, jag hoppas att ändå kunna konkurrera med han i svenska A-landslaget också på den platsen. Och så, nu ser vi inte ryggen din, nu trenger vi inte oss nu där, men du har fått nummer 3 som är gamla numret till Micke Dorsin. Micke Dorsin är också en spelare som har varit i en gammal Djurgårdare och som är nu en legend i Rosenborg. Känner lite på pressen på att följa upp som en vänsterback tidigare Djurgårdsspelare som ska ta upp armen efter Dorsin? Nej, men så är det absolut. För han frågade mig vilket nummer jag ville ha i somras då när jag skrev på. Jag har haft nummer 15 i Djurgården och jag gillade det numret. Men då sa han, nej fan, jag tycker du ska ha 3. Det var mitt nummer och det är bra historik med vänsterbackarna som har haft nummer 3. Så då hoppade jag på det tåget och kände att fan, det är nummer 3 jag ska ha. Nytt lag, nytt nummer och självklart har jag mycket att leva upp till. Men det tror jag hoppas på att jag ska kunna göra. Du var lite in på det i stad. Du har snackat med Aslak von Wittry som har tidigare Rosenborg-spelare på juniornivå och känner lite på det presset som det är att vara en stor klubb, Norges största klubb som förväntas väldigt mycket av presset i Trondheim. Nu kommer du för Djurgården som är regerande seriemästare i Sverige och det är bra tryck på tribunen. Vad tänker du om det presset som är när vi förhoppningsvis nästa år kan ha fulla tribuner och som närmast kräver guld av oss i 2020? Nej, men jag har ju som sagt spelat i Djurgården och det är en stor klubb i Sverige med väldigt mycket fans och personer som bryr sig om klubben, så att det är väldigt stor press att spela här också. Skillnaden är väl att i Rosenborg så är det att det är nästan att man kräver att man ska vinna ligan och då, det har väl inte riktigt varit i Djurgården att det är väldigt att topp 3 är det man siktar på, men i Rosenborg är väl då är kraven att vi ska vinna, annars är det en dålig säsong och man, helst ska man vara ute i Europa och det tror jag kommer vara utvecklande för mig som spelare och känna det varje dag när jag går till jobbet att det är vinst som gäller oavsett om det är bortaplan eller hemmaplan, så att det ska bli väldigt spännande och det är motiverande med den pressen och känna förhoppningsvis ska jag kunna hantera den också. Du snakkar lite om Djurgården där. Hur blir det att förlata Djurgården då? Nej, men att lämna Djurgården är förstås, jag har varit här nu i 5 år och jag är från Stockholm. Så att det är lite vemodigt att lämna det för att man har trivts väldigt bra där. Men samtidigt kände jag att det här var någonting jag vill hoppa på. Och Rosenborg som sagt är en fantastisk klubb och jag tror på det. Micke och Gare håller på och bygger och inför nästa år så tror jag att det kommer att se väldigt bra ut. Så att jag känner att jag är väldigt motiverad och glad för en ny utmaning. Så att jag ser bara framåt nu och förhoppningsvis ska vi göra det bra i Trondheim och på Lerkendal. Men du ska ha en sista kamp med Djurgården på söndag mot Varberg. Med lite flyt så kan det ju bli tredjeplass och Europacup-spel. Hur tänkt är du att visa dig fram med din sista kamp för Djurgården? Nej, som sagt så vill jag självklart avsluta på bästa sätt. Och tyvärr så förlorade vi förra matchen och då har vi inte alltid egna händer, men om vi vinner våra match och 2 resultat stämmer överens med det vi vill så tar vi en Europaplats och det hade varit ett väldigt bra avslut och det är någonting jag hoppas verkligen att det blir av, men vi måste göra jobbet först på söndag och vinna mot Varberg, men det hade varit ett perfekt avslut att ta en Europaplats, absolut. Så liknar det bitte lite på det scenariet Rosenborg har i serieinspurten. Vi har nu riktigt nog 4 kamper igen, men må ta de poängen vi kan för att nå Europa. Hur ska du följa Rosenborg på slutet här? Nej, men som sagt, jag har ju följt Rosenborg och ibland klockar matcherna och så vidare. Men jag kollar ju och följer ju allt. Så att det kommer bli nervös, men jag tror och hoppas verkligen att vi kommer ta en Europaplats för att Rosenborg ska spela kval eller spela Europa med den historiken och så många gånger de har varit ute i Europa League och även Champions League där för ett tag sedan. Så att när förhoppningsvis så tar vi den platsen och så kan vi blicka framåt mot 2021 och göra bra där.
Og så til slutt da, hvordan er det da i disse koronatider at å bli presentert som Rosenborg-spiller i sin egen stue? Nej, men det blir lite speciellt då. Jag fick den här tröjan skickad till mig och min mor fick ta lite bilder när jag hade den på mig och höll upp den och så vidare som blir några presentationsbilder. Så det är väl lite speciellt, men jag tycker vi gör det bästa av situationen och det här blir säkert bra. Hva skal du gjøre nå den kommende måneden? Du får jo semester nå fra og med søndag, og så er det sesongoppkjøring med Rosenborg i tidlig midten av januar. Nej, men vi har ju sista matchen på söndag och sen tänker jag att jag kommer ta 5 dagar ledigt och sedan kommer jag träna på för fullt och komma i bästa form till i mitten av januari sen när vi drar igång. Men jag hade gärna hoppats på och kanske åka till Trondheim nu i december och se någon hemmamatch. Men allt beror ju på hur restriktionerna och hur det blir om man får komma in i landet och så vidare. Men jag hade hoppats på att komma och kanske besöka laget om man nu får det och kolla en match på Lärkendal. Det hade varit optimalt, men vi får väl följa processen och se om det öppnas upp lite eller inte. Men annars kommer jag förbereda mig här i Stockholm och träna på och komma i väldigt bra form och motiverad sen i januari när vi kör igång. Kjempebra. Tusen hjertelig takk for praten, og så må masse lykke til på søndag. Og så håper vi på Europa både på Djurgården og Rosenborg når vi skriver 2021. Ja, grymt. Tack så mycket.